Långt ut på norra Gotland, där halvön börjar, finns en sten omgiven av segna. En sten som för oss tillbaka 1000 år i tiden, där kung Olof den helige stod på slätten med sin armé. Han var där för att tvinga gutarna att bli kristna. Men då han såg gutarna komma över fältet överfölls han av en sådan fruktan att hans ben gav vike och kungen föll på knä mot en sten. Hans händer och knän lämnade märken i stenen. Och än idag kan man se groparna i stenens yta. Idag tror man att dessa gropar används som offerskålar i gammal kultur. Men mest känd är denna uråldriga sten för sitt ljud. Ty om du slår på den med en sten så sjunger den. Därav namnet Sangelstein. Ljudet av denna sten har inspirerat våra namngivare till Gotland Whiskys femte publikutgåva. Destillerat på ekologisk malt från gotländska åkrar, lagrad och åldrad på ekfat med en unik fruktig karaktär och en söt pepprig eftersmak. Du hittar Isle of Lime Sangelstein på Systembolaget från och med 2 juni.